Ben! Bry! Polisen! Hundföraryrket, framförallt inom polisvärlden, det är väldigt brett. Allt från dagisbesök till faktiskt terroristbekämpning, som jag kanske inte personligen håller på med, men jag tänker på nationella insatsstyrkan där hund också finns med. Så. Det här är Öhman, 9,5 år, en belgisk vallhundsras som heter Malinois. Han är en polisiär patrullhund med specialsök narkotika och även för spermasök. Vi söker av brottsplatser för våldtäkter och liknande. En mycket arbetsvillig arbetskamrat. I Värmland så är vi idag dagsläget 12 hundförare med olika typer av kompetenser vad gäller hundsidan. För egen del, de vanligaste söken, så är det någon form av sök, alltså sök efter gömda föremål, kastade föremål, narkotika som kanske är gömd och så vidare. Det är väldigt vanligt. Eller att vi spårar efter gärningsmän då, från ett inbrott eller liknande. Bra killen! Ah, så duktig! Det kan vara dagar som det är ganska lugnt och man får jobba med ganska uppsökande verksamhet själv. Både förebyggande och försöka störa de här livsstilskriminella som vi jobbar emot så mycket som det bara går. Och det kan det vara ganska lugna stunder dessemellan. Och sen så rätt vad det är så kan det vara hur mycket som helst. Och det är väldigt många bilresor, framförallt i vårat område. Det är ganska långt. Jag tar ju de hand om själva kontrollen, men då kan jag säkra arbetsplatsen lite genom att stanna lite längre bort. Jag har varit med om väldigt otäcka saker, men det påverkar mig inte i längden. Jag har aldrig mått dåligt utav det eller behövt vara sjukskriven eller sover dåligt. Så har det aldrig påverkat mig. Men jag tror det är en del i min mentala förberedelse som jag försöker jobba mycket med när man åker på olika jobb och så vidare. När jag åker på en händelse så försöker jag måla upp lite olika bilder för mig. Vad kan hända? Vad har jag för hjälp? Vad har jag för utvägar? Vad har jag för ingångsvärden och så vidare? Jag tar stopp ambulansen här. Bara kolla till han. Jag har kontakt med norska polisen och de tappar bilen i mig så att de vänder tillbaka. Ja, hotfulla situationer är vi med om ganska ofta. Men jag vill komma ihåg framförallt en situation. Det hade varit ett rån i Norge och vi hade fått reda på en bil som hade varit inblandad. Och vi möter den här bilen helt oförberedda och det blir en kortare biljakt där bilen kör av vägen och vi griper de här två. Det som gör att jag tänker till sen efteråt, det är att i baksätet så hittas det ett färdigladdat AG3, ett automatiskt, en automatkabin, norsk variant med skarpa patroner och allting i. Ja, men då tänkte jag ju lite grann på vad som skulle kunna ha hänt. Och det var ju en skrämmande tanke. Och den situationen finns ju med ibland, så där var faktiskt vad som skulle kunna ha hänt. Men det är ingenting jag har mått dåligt av på det sättet, men däremot hur ens vardag kan förändras ganska snabbt genom det jobbet man har. Du kan inte köra förbi just där nu, utan då får ni ta en annan väg, så nu får ni svänga runt så. Ja, jättebra. Tack. Det som gör mig mest illa berörd, det är kanske en klassiker och sådär, men det är väl framförallt när man ser att barn inte har det bra. För de är ganska oskyldiga varelser och rår inte för hur de har det runt omkring sig. Så det kan nog beröra mig mer än att man kommer på ett väldigt otäckt självmord till exempel, där man kanske får se sådana obehagliga scener som man inte ens ser på film och inte ens kanske kan föreställa sig riktigt. Det gör mig inte lika illa som när oskyldiga drabbas och framförallt barn. Då. Är det något som har kommit in, Carl? Folk tror att det är mycket action och det är biljakter och sådana här saker hela tiden. Men det är en del av jobbet, men absolut inte stora delar av jobbet. Utan mycket är avrapportering, att kunna avrapportera i skrift i olika datasystem för att det ska gå vidare till åklagare. Alla tvångsingripanden som vi gör mot folk eller mot personer ska ju dokumenteras, så är det ju. Så det är mycket skrivarbete. Vilket man hoppas i framtiden ska kunna rationaliseras lite grann genom bättre datasystem och så vidare. För att vi vill ju vara ute på gatan och möta allmänheten. Det som är speciellt med att jobba som hundförare, det är att få vara på platsen när det händer saker. Få vara delaktig i det och sen så att samspelet mellan hund och människa är helt fantastiskt. Det går inte att jämföra med någonting nästan. Att göra ett lyckat jobb efter många timmars träning. Hitta en person under en gran eller en människa som har behov på något annat sätt. Eller hållit sig undan på något sätt eller hittat föremål och så. Det är en jättebra belöning för både hund och förare. Ja, så bra.